Hallå allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av... Jag var nära på att säga Super Mario, fast den serien tog slut idag! Men jag spelar in detta, direkt efter. Så, men... ja, jag menar såklart The Legend of Zelda Skyward Sword, så... Så nu ska vi fortsätta. Vi har gått igenom mycket av introt, vi är snart färdiga med det faktiskt. Så snart kommer vi kunna... Vi börjar faktiskt kontrollera mer och mer nu. För nu ska vi hämta upp ett svärd. Men vi måste leta efter Loffwingen, så... Vi börjar prata med de här snubbarna och se vad de vet om Loffwingen. Lanky, perfect timing! I heard your Loffwing has gone missing, so I thought I'd join in the search. And get this, when I outfledged what he knew, he started acting weird. I'm so sorry, Lanky. I really wanted to tell you, but if Groose found out I told you... It sounds like Groose forced him to keep quiet about it. Go on. Tell him the truth. Just a little while ago, when I was cleaning the dining hall, Groose and his brothers came in. They didn't notice I was there and started talking about their plan to hide your Loffwing. I wanted to warn you, Lanky, but just as I tried to sneak away, Groose and his gang grabbed me. They said that if I told you, they'd make sure I would never be able to ride the bird ever again. It sounds like Groot and his buddies had planned to capture your bird and ride him near a waterfall. Where near a waterfall would mean... Quick! Let's take a look at your map! That's it! Right here, there! I think it means the waterfall marked here with an X. Nice. You know how to read the map, right? Press plus and any time you to see a map of the area. If you got lost, just press X. I plus me now. Forgive me, Lanky. I got helping being such a coward. I'm really sorry. Så då kollar vi där och då ser vi den här. Nice. Så med denna videon kommer upp så har jag hållit på med YouTube i 3 år. Vilket är... Vi gjorde det, den 2 januari 2013 började jag YouTube och... Det är nice. Jag har nog skrivit det på Twitter nu. Men det är fortfarande några dagar att gå och kolla dit, så för mig. Det är typ 2 dagar. 3? Hur många blir det? Om man räknar med idag så är det 3. Men om jag inte räknar med idag så är det 2. You get to practice with students at night to come and practice with these. It looks like it's fairly sharp blade. Press 1 to look at the items you carry. Så nu ser vi alla items. Vi har en small wallet, a practice sword och inget här och skit. Så, ja. Det finns en del saker att kollekta, men jag kommer inte kollekta någonting. Jag kommer bara köra igenom spelet, för det var så länge sedan jag kollektade och... Det var länge sedan jag klarade spelet också, det var typ 2 år sedan jag klarade spelet senast, så jag kommer inte riktigt ihåg allting. Oh yeah, you want to learn about how to use a sword? Yes, please. Okay, use wave the rim to swing your sword. Wave the rear as vertically to do a vertical smash, and wave it slash, and sideways to do a side slash. Thrust the weirmont forward to do a thrust. And there's the spin attack, a more advanced technique. To do that, wave the weirmont and nunchuck together in a sideways motion. Remember these moves and you can handle yourself in any fight. Just remember the fundamentals. Always press Z to target an enemy as soon as you see it. Try getting some good practice on those logs. If the sword doesn't respond quite the way you want to, try some big vertical overhead practice swing in front of you, and they get back to the action. Once you slice up those logs, I'll set it up so you can try out your big... Fast jag sticker, hejdå, jag skiter i dig, hejdå! Hej, Lanky! You can take swords outside of the spare, huh? What do you think you're doing? Sneak out of what? What? Your Loffwing is missing? You want to go look for it? Well, I guess I could make an exception, just this one. Just this once. But remember, that Skylof is a peaceful place. Only knights carry swords. So I don't want you to see you swing around like crazy out there. I don't want you to get in a ton of trouble over this. So here's the deal. Make sure you got plenty of practice on these logs first, and once you get outside with the sword, only use it when you absolutely have to. Get it? Yes. Så då sticker vi ut härifrån. Hej då! Ingen bryr sig om dig. Så ja, yep. I förra avsnittet pratade jag om så här.
jul, vad fick i jul och sånt där. Och prata lite om dem. Jag kan säga så här. Ni som inte har Splatoon, skaffa det. Det är skitbra. Vi skiter vad han säger. Jag spammar bara igen det. Det här är Fallen Gossip Stone. Eller Shikai Stone heter de med detta. Så de här berättar saker som kommer hända och sånt. Eller saker vi ska göra. Splatoon är ett multiplayer-spel som också finns en kampanj på som är awesome. Kampanjen är 5 världar. Och så finns det typ... Det finns... I de 3 första finns det 3 världar plus plus. Sen finns det 4 plus plus. Sen finns det 6 plus plus. Och sen är resten 6 plus plus. Så... Femman är så i alla fall. Eller så är det... Den där fjärde världen... Eller andra världen menar jag. 5 plus plus. 5 banor plus plus. Så ja, jag har ingen aning. Men det är awesome och... ja, fast multiplayer är det skillnad med, så jag är level 13 och jag har inte spelat jättemycket av det. Jo, jag har spelat mycket. Jag tänkte lika mycket som en annan som fick det också i jul. Han är level 17. Han är säkert level 18 nu. Jag pratade med honom senast igår, så jag lovar han är säkert så högt nu. Men han heter Skrod på YouTube. Så sök upp det. Skrod spelar spel. Fast sök på Skrod så hittar ni hans kanal. Han håller också på med, jag tror han håller på med Pokémon Heart Gold. Och ja, han har lite på med Minecraft också. Men om ni inte gillar det så behöver ni inte kolla då. Yeah. Så jag går till den här kistan. Och öppnar den. Så får vi lite 20 rupees. Jag brukar vilja samla i den här grottan. Samla rupees för att jag brukar anda, jag kommer anda rupees liksom, jag för det finns en, man kan köpa en bigger wallet här, så för den behöver man för att kunna få en speciell sköld sen som är väldigt användbar. Det är en sak jag kommer faktiskt skaffa, det är Highland Shield, för den, för sen vi får sköld då, som ni kommer märka, då kommer den tar, så fort vi missar typ en slag med den, då kommer den typ förstöras lite. Och ja, Highland Shield förstörs inte helt enkelt, så det är väl användbart. Men nu fick Red Ruby till, så nu har vi 56. 57, för min mamma säger su. Jag vet inte varför jag var tvungen att göra det där, men ja. Jag säger 7 om ni undrar. Ja, jag vet inte vad jag pratar om just nu. Varför pratar jag om det där? Jag har ingen jävla aning. Det var något mer jag skulle säga. Just det, vi har en stream. Eller, ja, jag har börjat prata lite mer med Hugo och Fredrik. Jag och Gabbis pratar typ varenda dag, så han behöver inte säga någonting om. Fast han är med där också, så vi har en, på Gabbis livestream-kanal så har vi en så kallad U-stream. Där vi varenda söndag streamar Mario Kart. Vi kör online-spel helt enkelt på Wii U som Splatoon, Mario Kart, Smash. Ja, det är de tre vi brukar köra. Och jag tror vi kommer börja racea på dem ibland också, för men jag spelade detta igår då. Vilket inte är igår för när den kommer upp med. Men så gjorde jag och Gabface och Hugo. Vi körde ett race på Minish Cap. Och vi kom rätt långt och vi kommer nog fortsätta på det tror jag. Och så ser vi en som... Jag ledde typ hela tiden. Ända tills bokgrejen där man ska samla böcker. För där failade jag sönder. För jag glömde bort vad man skulle göra. Hey Lenki, I was hoping I'd find you here. I heard you gone searching for your bird around the waterfall. So I thought I'd fly around and help you. Look. How's your search going? Any sign of your love wing? Nej. Eller jo, vi har hört den. Oh no. Well, let's not lose hope yet. There's a place up ahead that Goose and his gang are always hanging around. Maybe we'll find something there. Huh? Who's that? Who's calling for me? Huh? Sorry, Lanky. I got distracted for a moment. Let's go.
Okej, men i alla fall, jag ledde ända tills vi skulle göra bookquesten och nu jag och Gavis i Templars Droplets, men Hugo är lite bakom för han håller på med bookquesten. Han har legat bakom lite hela tiden. För han, jag tror det var så här att han tappade jättemycket. Det var att han hade, man ska köpa en botten för 20 rupees. Och han hade 15 om han nu hade. Eller jag kommer inte ihåg hur mycket han hade. Och kanske portioner och tydligen var, han fick typ aldrig rupees. Och då så han tappade typ på det, men ja, Gavis leder just nu, men han ledde rätt stort, man kom in i Templatoppet för jag failade som fan på bokkursen, men jag började ta kappan lite, så det är jämnt där. Vi streamar på, jag och Gavis streamar på våra Twitch-kanaler, jag och min Twitch-kanal finns i beskrivningen, så plus min Twitter. Båda finns i beskrivningen om ni går in ner och kollar. Så följ mig igen på båda två. Jag har 40 följare på Twitter och typ, jag tror jag 42 på Twitch. 43, jag har lika på de två ungefär, så jag har ingen aning hur mycket jag har på min Twitch. Men, ja, någonting sånt. De är väl lika i alla fall. You should hurry, Lanky. Now that your loving is free, you should fly to the ceremony. But before you go, I have to ask you something. I heard this voice a few moments ago. Did you hear it too? It's been happening a lot lately. It's the strangest feeling. Almost like someone is calling at me. Have you ever wondered what's beneath the clouds? Some say that it's an empty, barren place, or even that there's nothing at all down below. But I just have this feeling that they're wrong. Some of this old texts talk about a place called the Service. The old tales describe a whole world under there, far more west than Skyloft. The thing is, no one's ever been down there to see it, and our love wings won't fly through the cloud barrier. But I can't help imagining the wild things that might be waiting below. Someday I want to see for myself. Oh, sorry, Flanky. We don't have time to talk. Let's get going. Look, your bird's waiting for you. Please sleep off the edge and press down. Don't worry about falling. Your bird will catch you for sure this time. Och nu så åker vi kan styra så här Link, men vi bara trycker neråt så fångar vi vår Loftwing. Så kommer vår Crimson Loftwing och räddar oss. Och nu får vi sen en övningslektion med Zelda. Så hon är framför oss där. Lanky, let's run your bird for the basics just to make sure he's not hurt. You can change the direction your bird is flying by tilting the wheelmount left and right. When you want to speed up, tilt the wheelmount to gain some altitude. The point the wheelmount down to drop it to fast dive. So again, tilt the wheelmount up and point the wheelmount down to speed up. Those are the basics for your bird to speed up. So how's he handling? Do you think he's flying alright? While you're riding your Loftwing, you can press 2 to at any time to go over the basic controls again. You can also press A to charge, which in an attack that also gives you burst of speed. Press B to slow down. Try all these moves so he how we feel. Oh, för han känns bra. Så då. Well, that's a huge relief. I don't know about you, Lanky, but your Loftwing looks like he's flying great. My father and the others are probably worried about your bird, so let's go them. Jag har ingen aning vad det som stod där, men skit i det. And give them the good news, stod det väl, eller någonting. Så. Save! Nu sparar vi vår progress så långt, och nu ska vi se vad som händer. Här var det jag avslutade förra gången! Så,
Your laughing is really amazing, especially considering everything the poor guy has been through this morning. I'm going to fly back and tell father about what happened. Oh, the Comegrusian! Well, well, if it isn't lucky. Word around the place is found that a dumb bird of yours. Well, that's great, because you and I, your dumb bird, can... you and your dumb bird can tell the time. All the prayers warm us, me and the gratitude were for nothing. Now I'll see. We were waiting forever for the race to start, and they delay it for you? I don't get it! The big flake gets special treatment. You're almost a man, and you just still can't seem to go anywhere without Zelda. I bet you can't even decide what to have lunch on your own, huh? Oh, and don't think we haven't noticed the smug looks. Oh, Zelda and I, best friends, we go everywhere together, huh? You think you're pretty serve, don't you? Well, don't you? Bruce has been going on forever about how he's gonna be the one to be with Zelda. He's really got his pompadour in ruffle about her. I hate to break it to you, but today's the day I bust up to up this adorable little fantasy land you're living in. Zelda's playing the role of the goddess at today's ceremony, and I'm going to be the one to claim the sailcloth. When I heard she made it herself, man, no way was I gonna let some scrawny clowns snatch that prize from me. Oh yes, the sailcloth, Zelda sailcloth, will be mine. Duh. Oh man, I bet she was thinking about me when she was stitching it. Yep, I can see it now. First I win the big race, and then Zelda and I finish the ceremony together on the statue, just two of us. It be our special moment alone. Nobody is stopping me and Zelda from having your moment. Oh, it's so real. I can see it. Duh. Oh yeah. Gross. Psst. Psst. Gross. Behind you. Right behind you. What? Can't you two see I'm in the middle of? Go. Care to explain just what you meant by our special moment alone? Nothing big, really, just lanky. Yeah, I was just telling my buddy here how glad I was to find Red Baron of his. Boy, am I looking forward to a fair race. Anyhow, later Zelda, look for me during the race. I'll be the one pulling pulling off all the dangerous moves. Oh, good. The awkward for Goose. That music passes hela. Hey, Goose, wait up! Did you hear that guy? A fair race. Yeah, the chance of that happening are just about less than zero. Either way, don't let those fools get you down, Lanky. Just get out there and fly the best you can. I know you got these close guys beat. Deep down, I think you can do that. I do. I don't know, I'm a bit awkward. Don't be nervous, you can do this. Hey. The Wingstone race will now begin. Participating students, please assemble. Looks like it's race time. Good luck, Lanky. Racet gör vi i nästa avsnitt. Vi ses i nästa video, så hej då. Och ta det chill.